kör vi raggarbil med Mats. Ja. Vad är det för årsmodell? 48. 48, vad är det för märke? Ford. Ford, nu jävlar. Äkta raggare. Jag ger raggarkompisar sedan förr. Riktigt rally. Ja, det är raka motorer i den här, de här bilarna. Ja, det känns på gången här. Vi har massvis med doftgranar som ser ut som flamingos. Okej. Ja, en del har rävsansar, en del har flamingo. Ja, det är härligt. Det är rattväxel. Oj. Det är härligt ljud. Det verkligen dörnar här inne i kupén. Man hör verkligen hur... Ja, sådär. En del byter vinterdäck, en del kör Ford raggarbil. Lite sur än så länge, lite kall. Ja. Rått. Skulle jag säga. Men den är omgjord nu till 12 volt. Som Mats har gjort själv. Väldigt, väldigt duktig. Ja, sitter man här bilen då känner man sig äkta. Man känner sig äkta rockabilly. Eller hur? Ja. Alltid känt med äkta rockabilly när jag åker med sån här. Nästa steg är väl att få in lite rockabilly musiken här. Ja. Och nu ute på en raka här. Och fy fan. Jag känner vinden sveper i ansiktet fast jag sitter i bilen. Ja, den går bra den här nu. Oj, oj, oj. Ja, och nu är vi tillbaka i motsolen här. Från Litslena kyrka mot Hummelsta. Mats han kör intensivt med rattväxeln. Och rattklappet är på ett halvt varv. Nu stannar vi här. Nu ska vi få känna på handbromsen. Han går ut och kollar grejerna, sitter fast. Ah, det är så där ja. Det var motorhuven som inte riktigt var fastklimmad i år. Ja. Ah. Nästa år så ska vi köpa epoxylim. Ja. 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 Nu sitter motorn fast. Åh, växlick i handbroms har han till och med. Helt otroligt. Där kom det bilar. Ingen idé att åka ut framför dem där. Då blir vi mos. Ja. Mats drar in choken lite grann. Den börjar bli varm nu. Det känns på bilen. Den går mycket trevligare nu. Nu har vi äntligen fri väg. Där åkte en raggarbil också. Fast vi har mycket coolare raggarbil. Det här är ju 3 decennier coolare. Där går andra växeln i. Ja. Vilket sound. Vi är snart uppe i ljushastighet. Eller kanske ljudets hastighet. Och det är miles här. Det är, oj, oj. Vi håller på att ta in på framförvarande. Det är väldigt gott om fin, nu kör Mats med öppen ruta, det är väldigt mysigt. Vi har gott om, det är ingen fara att låta dem öppen. Nyinrätt tak på en sån sak, jag vet att det är sånt, men jättefint. Tar oss in mot Hummelsta. Det är äventyrens dag, söndagen i mitt i oktober. Ja, nu är vi inne i dungen i, mot Hummelsta. Mats han kör. Ford 48. Härligt. Säg vad man vill om jag själva 54. Det här är mer äventyr än 53. Det här är mer äventyr. Mer äventyr.
meter överhängande här. Man hör att det är en riktig rejäl åtta på hur många liter? Eller tung? Ja, 5,9. 5,9 liter. Oj, oj, oj. Det är ungefär en 3,27 ungefär då. Ungefär ska jag tro. Ja. Jag tror min 305 på 5,7. Ja, 3,27 kanske, med rak, med extremt jämn gång. Det är tänkt i alla fall. Ja, det här är coolt. Där åker en annan växel i. Vi tar oss in här mot Hummelsta. Inte en granne är ouppmärksammad på det här. Snart så kommer vi in på min lilla stig. Vi tackar Mats för den mycket trevliga resturen. Mer äventyrligt så här blir det inte denna söndag. Vi akrar oss alla dessa hål vi har i på vägen. Jag vet inte varför det ska alltid vara en massa hål för. Så där, vi tackar Mats för den fantastiska upplevelsen med Ford 48.